Olof Palmes son Mårten Palme pekar nu ut Skandiamannen Stig Engström i samband med mordet på hans far. Sveriges statsminister Olof Palme är död. Olof Palme sköts ned i korsningen Tunnelgatan. Det är i den nya boken Den osannolika mördaren av journalisten Thomas Pettersson som Mårten Palme berättar om den mystiske man som han såg följa efter paret Palme strax före mordet. Mannen har kommit att kallas för Grandmannen. I förhör direkt efter mordet så beskrev Mårten Palme Grandmannen som kraftigt byggd, runt 40 år, 180 cm lång, keps och stålbågade glasögon. Ett signalement som exakt stämmer in på den så kallade Skandiamannen Stig Engström, som i våras avslöjades som polisens nya huvudspår i magasinet Filter. Journalisten bakom det reportaget, Thomas Pettersson, släpper nu en fördjupande bok om Skandiamannen, där Mårten Palme alltså säger att Engström liknar den så kallade Grandmannen. Mårten Palme säger också till Expressen att han bedömer utredningsspåret kring Skandiamannen som mycket intressant. Han är också kritisk till polisens insatser eftersom de i utredningens inledande skede missade att utreda Engström. Han säger att man håller på och lägger pussel och ska försöka och få bort bitar som inte hör till pusslet. Så ska man ju i alla fall inte ta bort bitar som man vet hör till pusslet. Så att ja, de är väl inte så duktiga på att lägga pussel kanske på polisen i så fall. Thomas Pettersson säger att utredningen mot Engström stoppades när polisen istället engagerade sig i det fiaskoartade så kallade PKK-spåret.